Välkommen till Mimis modutmaning. Hej, jag heter Hattie. Hej allesammans, jag heter India. Ställ upp det nu. Hattie och India är med i mode med Mimi. Så vad går det hela ut på? Vi har samlat ihop en grupp med väldigt talangfulla mentorer från modeindustrin som låter tjejerna få vara med om ett antal utmaningar. Ni ska styla varandra, men det ska påminna om mig, Mimi. Det ska bli jättekul att styla dig. Oh. Du kommer bli fantastisk. Det är en stor uppgift, så tjejerna kommer behöva proffshjälp. Hej tjejer! Hej! Hej och välkommen till ert stylinguppdrag. Faye Sawyer är en toppstylist som jobbar med film och tv och som har jobbat med några av de allra största produktionerna. En stylist tar fram en stil. Det innebär att man jobbar med modedesigners för att skapa en look som är både unik och passar personen. Idag ska vi injicera en aning om Mimi Pig i det vi håller på med. I dagens första lektion med Faye får tjejerna lära sig att hitta inspiration. Det här är en stämningstavla. Många i branschen använder en sån. Det är lite av en startpunkt. Det är fantastiskt. Det är jättebra. All design och alla olika delar på samma ställe. De här var söta, jag gillar dem. Ja, de är populära. Det här är väldigt mycket Mimi. Absolut. Den har en rosett. Den här är bra. För även om siluetten, formen är som Mimi, så är den ganska modern. Det är en modern Mimi. Ja, den är jättesöt. Det är inget jag skulle ta på mig i vanliga fall, men jag gillar den verkligen. Fantastiskt. Nu har ni kommit en bra bit på väg, så jag tror att det är dags att sätta igång och prova. Så Hattie, berätta. Vad har du valt för look åt India? Ja, jag valde den här looken åt India för att jag tyckte den var väldigt gullig och söt. Precis som Mimi. Färgerna funkar också väldigt bra som kontrast. Jag håller med fullständigt. Kjolen visar upp Mimis mer sofistikerade sida. En jättebra look, India. Jag tycker verkligen om färgerna. Ja, jag ville ha en lite mer neutral look. Rosetten påminner faktiskt en del om Mimis öron. Absolut, det ser jättebra ut. Och jag tycker du har fått ut mycket av det hela. Så, Faye, vilka är dina bästa tips om man vill bli stylist? Var kreativ, gör saker. Kläder handlar om att uttrycka sig. Var inte rädd, gå ut och ha kul. Tjejerna har klarat av sitt uppdrag. Vi hade jättekul, eller hur, India? Ja. Och lärde oss så mycket. Vi hade fantastiskt roligt, eller hur? Ja. Och det var det. Men en ny utmaning väntar dem. Vill du veta mer om Harry och Indias moderesa? Gå in på disneychannel.se.